slå äggskal. Byxa. Handske. Äggskal. Det var rätt på. Nu är den igång. Hoppas det blir en aning. En vad för något? En aning. Folk säger att jag har ingen sån. Aning. Jag behöver det. Lag, jag har ingen aning, säger de. Pricka. Nu ska du pricka allt som flyger. Fast inte tomte. Här ska du inte pricka. Fullträff. Träff. Kul att träffas. Kul att träffas. Boom! Träff. Bra siktat. Träff. Full träff. Kul att träffas. Boom. Träff. Full träff. Träff. Fel träff. Kul att träffas. Kul att träffas. Bra siktat. Det här är vansinnigt svårt! Bra siktat! Kul att träffas! Träff! Kul att träffas! Återträff. Träff. Tillbaka. Tomtedetektorn. Du, det kugghjulet passar som en brasa mitt.